hemma och placeran. Vad är kärringen då? Var inte hjärtligt ditt ändå för mig. Och så. Oh,
Thank you.
Thank you.
Ja, toppen. Og starten er gått. Og ned i vei. Come on,
Ah!
Fortsatt i kommando. Foran Hansen Jørgen. Fredrik Åberg
Bodø. Da blir flyget ute. Steinar står og kommer til å holde gassen på. Thank you.
もうゴールプレーヤーに出ましょう。